Kan vi da møtes det kontot alt. Jeg spalte vi fram, han spalte vi HP. Men professionellt kan vi da møtes. Så det vi her just nu bara. Men de inte Så jag kan de inte på. Nej, men de inte sammet. Sportstudio. Det blir ju som ett torskott. Du kom ju på, du skulle göra annat, så var det smälta i ram. Jag vill göra kultur, jag vill göra metansättning, jag vill göra en sån affär. Och så sa jag, okej, vi slår där sen. Jag varskar det. Jag har faktiskt hört det att han har nämnt en som insättare till... Men det är ju slagsens. Vi är på spelare. Jag får han, och jag hade ju januarman. Det tror jag vi klarar vila mättan på en faktiskt så folk skiljer. Vi tar så vi för, inte ni för. Det här är så sen nu, i så nämnden som insättare. Jag skulle Visste du det, nej? Nej, men vad ska det vara? Nej. Att vi är ISO-spel i samband med Emma. Det är Emma Jakobsen. Metner Average. Nej. Det var god. Vad då? Ja. Man är tutor. Ja, Metner Average. Det har vi hört. Jag bara har franchise fight. Vi det spelar. Och Emma. Det är det. Ja, men vi tar mot oss. Anker sitt brus på det, ja. Min fördomar om det var ju ordentligt. Sportigt ju. Ja, och faktiskt så är gats full. Så ändå jag var fit med. Fast. Han är en test. Du är ordentligt fit. Ja, det var gott. Det är faktiskt det bästa rås man kan få. Det var för spänt. Ja, jag menar det alltså. Det var Det går inte. Du är så där fit. Vad ska Inte fit. Nej, du är inte fit. Men ju tar du svär är det där fit. Time-job fungerar så väl. Till att vi känner Finn. Man kan inte vara orden Finn. Till hans sinnliga till som hvis man känner sin till folk så är det som man öppnar bok. Jag kan föra en gå så. Vi var akkurat som till Soria. Vi skulle vara Soria för det 5 dagar. Vi skulle filma en hela sändning så. Det är ett av film. Minns inte för det 5 lukar mig. Så jag finner nog. Han vill ju ha stämma vid det 4 mans. Och mitt sport vart han. Så jag finner tappte. Att det stämmer nej, vi är fucking i Soria. Vi skulle filma. Och ta visst kvar som då så här. Får ni grejer från hem till gå och lätta. Finna för denna och så att flytta gamla. Och så ser det ofta. Och till ordan. Hvis man bara lovar honom att vara ute så är det problem. Så fungerar det. Och så då är vi där framme till. Lötan och bubbelbanan var så. Ja, väl. Soragen stämmer med en rymda gott och men Det som är vi kvar på att vi börjar så där ta. Sånt som för en klar tur då är allt gott och det. Men här händer ju också Sore. Andra scenen här inne pumpen här vi knappt flipper ut och man vet inte vad passar och vad inte passar. Ja. Men kan ta med oss konton först? mer? Ja. Just. Ta och säger okej, here's a nice stream så färdigt. Ja, för släppa fuckan honom. Här är en game changer. Här händer ju. Ja, och det blir kantigt tror jag. Tog damer väl till scenen. Kort väl. Vi det brota eller showen så fort. Han är en diva. Han lägger av röjt för styr så. Han är en sån diva i störst. Ja, det vet jag väl. Så är det sällan där sen här man spelar vi alla stullar. Vi kunde ta Ivan första samman. Här är egentligen två imiska sändningar och är det en sändning. Vi spelar med tillsnö till så. Det är spelpost. Ja, egentligen. Ja, alltså det är inte vanlig normal filmer. Det är så vanligt så vi känner som. Och vi där finns ju fria timmar att göra det. Det är damer också väl. Brota chankrer, brota regler och brota show och fakta. Det är ju också spännande. Arbete. Nej, vi tar en ting again, nu skulle du gå först få så virslöna från Emma Jakobsen. Och man kan ju som Mats. Ja, det kanske bara en av dem. Helst spår och så tar vi det härifrån. En ting again. Det unga folk där är coolare än kan vi vara. Det är coolare där. Hur det? Och det är klokare. Ja, det är. Men det är ju ökt ut. Charlesfällan är det hon den är helt. Ja, är helt galt. Fuck. Ja, hon är fucked up. Var undrar i kreppen, för jag kreppen så. Han har ökt ligger fram i Östervik. Jag syns sort var man pappa och skältast med så i Magenka varliga så. Ja. Det var det bara kvant där. Och man pappa var samfällig. Mega ingest alltså femsne. Fucking. Man är så lätt. Ja, seriöst. Ja. Ja, för helvete. Carpe diem, men det är för cheesy. Ja, det är för en Sofies världen ute. Men ett annat steg, hick framåter och inte jatta så utan så bara för att han vet. Och se färdig. Very cool. Hick framåter. Det är det viktigaste. Ja, jag säger det nog ska. Hvis du har ett bein i forstunne och ett bein i framtunne, så pissar du an ut. Ja. Vad?
Carpe diem kan man säga, men alltså helt lite coolare.